Ja. I alla fall, jo, tjena, hej. Välkomna hörni till psykologiscenen. Karin Skagerberg heter jag. Jag är redaktör på tidningen Modern Psykologi. Och sitter här med Jenny Jägerfeldt, författare och psykolog. Välkommen. Tack så mycket. Du, Jenny, du är aktuell med en roman. Ja. Blissa, spraka, blända. Just det. Du är också aktuell med en ungdomsbok eller barnbok. Ja. Och du är psykolog, så du har haft 8 miljoner programpunkter. Ja, det har varit några stycken. Ja. Mm. Hur tänkte du då? Men jag tycker det är så himla roligt att moderera samtal också. Så då har jag sagt ja till att göra det, för att jag tycker det är så himla kul. Egentligen är det, liksom, det är ju jätteroligt att få prata om sina egna böcker också, men jag vet ju vad jag kan, ungefär kommer att säga, så det är inte lika mycket överraskningsmoment. Man modererar ett samtal med någon annan när det är så här, oj, vad ska hända? Vad kommer de att säga? Liksom. Så jag tycker det är spännande. Mm. Så att jag har varit runt. Och två romaner har du skrivit samtidigt? Ja, alltså den ena skrev jag under 4 år. Den här skrev jag under 4 år. Jag hade liksom lite svårt att få ordning på den. Det var som att den inte... jag hade ett jättestort problem med ett parti i boken. Liksom. Så därför höll jag på med det där och höll på med det där. Så den skrev jag på i nästan 4 år. Men när jag väl hade skickat in den till förlag, då hade jag en annan idé till Comedy Queen som jag hade haft i huvudet ett tag. Så fort jag skickade in den där till förlagen, då började jag skriva på Comedy Queen. Och sen var det så ganska snyggt att när jag fick tillbaka, liksom, det ska börja jobba med den, med redaktören och så, när man liksom går igenom allting med förläggaren och redaktören. Då så kunde jag skicka in Comedy Queen till förläggaren, och så överlappade det så här ganska snyggt väldigt länge, i flera månader, ända fram till januari förra året. Nej, det här året blir det. Då allt bara puff, faller ner i huvudet, så jag var tvungen att göra jättemycket jobb, så det blev superstressigt. Men innan dess så var det ganska så här. Så det låter som att man är så super overachiever, ja, men det där tog väldigt lång tid. Ja, okej. Okay. Ja, men bra att veta. Den är ändå 500 sidor lång. Det är ganska matigt. Ja. Ska vi... Handlingen i stort är ett ungt författarstjärnskott som har blivit känd med sin debutroman. Ska skriva sin bok nummer 2, men det går väl så där. Hon bränner sitt förskott från förlaget och festar runt i London. Ja, precis. I stora drag. Ja. Vad säger du själv? Alltså nu har andra människor förklarat den här boken för dig 100 gånger säkert på det här viset. Jag tycker det låter spännande varje gång när folk berättar vad den handlar om. Just det, handlar om det här. Ja. Man kan liksom dra på så många olika vinklar, så den handlar om ganska många olika saker. Men precis som du sa, hon är ett underbarn och blir betraktad som ett underbarn, och folk läser in saker i den här romanen som hon har skrivit som hon själv inte riktigt känner igen sig. De gör tolkningar, bara, det här är en metafor för samtiden. Och hon bara, okej. Ja, whatever, liksom. Så att hon blir verkligen så här geniförklarad. Och sen håller hon sig också aktuell, så att säga, i skvallerpressen egentligen, genom att hon råkar ligga med en akademiledamot. Obs, det här var liksom, jag skrev det här innan hela akademin rasade sönder i sina beståndsdelar. Det här fortfarande var en väldigt uppburen liksom, uppburen hemlig sekt, eller vad ska jag kalla det. Ja. Nej, men väldigt uppburen en liten samling. Och sen så efter det här raserades allt. Och i början så vet jag att min förläggare sa att så här, men det, eller han funderade liksom, är det här trovärdigt liksom. Men det har ju visat sig att jag har varit lite spott in i framtiden. Va? Eller hur? Ja. Obs, jag vill liksom verkligen understryka att jag inte har legat med en akademiledamot, eftersom jag i andra intervjuer har sagt att det finns mycket av mig i det här. Yeah. Så det är flera som har liksom, men vem är det då? Är det Sture Allén eller är det... Men det är ingen av dem. Nej, då behöver inte jag fråga det. Nej. Men du, det finns mycket av dig själv i den här boken, säger du ändå. Mm. Har du knarkat ihop med din pappa och åkt fast för det utanför en nattklubb till exempel? Nej, men det har jag faktiskt inte gjort. Ja, nej, men det har jag inte gjort. Det känns skönt att jag kan säga det liksom, verkligen. Nej, men det har jag inte gjort. Nej. Men mycket också av så här, skrivandets vedermödor som Penny går igenom har jag också varit igenom. För Penny liksom drabbas ju av så här, skrivkrampen från helvetets bakgårdar. Hon kan liksom inte... Alltså hon får visserligen ur sig ord, hon får ur sig text, men det är snömos, det är bara trams, det är bara liksom patetisk smörja. Och det känner jag igen mig jättemycket i, att man så skriver och det blir ingenting. Så. Mm. Och också känner jag mig jättemycket i, för Penny, en annan
sak som boken också handlar om så här rent tematiskt är hur hittar man ett sätt att leva lagom? Ja. För när Penny kör på som hennes liksom, default-läge, hennes liksom, naturliga läge, då är det att säga ja till allt och bara köra på. Ja. Och det liksom paradoxalt nog, om hon säger ja till allt och gör allt som hon känner för, då kanske det faktiskt leder till att hon inte lever längre, att hon dör, för man kan inte leva så i längden. Nej. Men sen då när hon försöker leva så här ett rekorderligt liv, hon liksom gör ett sånt försök, nu ska jag leva ett rekorderligt liv, jag tar ett jobb på en revisionsbyrå, hon blir tillsammans med en pojkvän, ganska tråkig relation, de äter väldigt, väldigt nyttig gröt. Jag vet inte om ni känner till det, men man kan äta oerhört nyttig gröt alltså. Det är som att man blir frisk av att äta den här gröten. Det är mycket gryn och grejer. Mm. Ja, och hon, liksom, hon går till det här jobbet och försöker ordna sitt liv. Ja, men då känns livet så tråkigt så att det känns som att hon vore död. Ja, men då är liksom sinuskurvan så här. Mm. Så att liksom det finns en paradox där. Att lever hon så, ja, då kommer hon inte kunna leva. Och lever hon så, då känns det som att hon är död. Ja, men det här med balans då. Och hitta något mellanläge. Ja, det har varit lite min issue också. Liksom. Ja, som har flest punkter på hela bokmässan. Typ, nu, eller ja, precis. Precis. Men det är fortfarande mycket alltså mindre jobbigt att göra alla de här punkterna på bokmässan än det är att jobba på posten och sortera post till exempel, som jag har gjort. Ja. Jag känner mig privilegierad. Mm. Du, ska vi prata? Jag tycker ändå det finns många relationer i den här boken som är otroligt spännande. 500 sidor av bland annat en riktigt sjuk vänskapsrelation. Mm. Jag säger att den är sjuk, destruktiv, nästan som en symbios mellan Penny och den här kvinnan eller tjejen hon träffar som heter Lola. Ja. Av till synes en slump, men det vet vi inte riktigt. Nej, jag vet inte, vad säger du om den relationen? Den är en ganska stor del av boken, tycker jag. Ja, precis. Ja, men det handlar ju verkligen om alltså egentligen den relationen som är viktigast i hela boken igenom är ju den som hon har med den här vännen Lola som man inte riktigt vet. Liksom. Alltså, från början är det ju som en kärlekshistoria. Det är, som en, alltså sådär, det är den sortens vän som man ibland får i livet när man känner så här, den här personen fattar alla mina referenser, skrattar åt mina skämt. Vi har, alltså man har någon så här lite omedelbar förståelse för varandra som inte innebär att den aldrig bara, va? Nej, förstod jag. Nej, inte, vad menar du? Nej. Utan att det hela tiden säger, jag fattar. Och så det blir som en superhärlig liksom, flow i vänskapen. Mm. Och inledningsvis är det ju väldigt mycket så. Och jag ville liksom undersöka lite grann. För jag tycker att man tänker så här tematiskt, där det handlar om kvinnliga vänskapsrelationer. Ja. När det är den bärande storyn i en berättelse så är det ganska mycket så. Det kanske är någon som drar, ja, alltså drar framåt handlingen och någon annan som bromsar. Nej, hon var hon som fick mig att våga göra det här eller jag bromsade det här destruktiva. Men här så låter jag dem jaga på varandra. Vad händer om ingen säger nej? Om båda är så här, ja det gör vi. Vad händer då? När tar det stopp? Och hur? Ja. Så här. Vad händer då? Ja, det är ju lite svårt för att liksom, om man säger ja till alla. Om man tänker sig i detet och överjaget, om vi tar lite gammal Freud här. Ja, det tycker jag. Ja, så, liksom så är det som att hon låter detet få fritt spelrum. Hon säger inte nej till några det liksom, genomslag. Och detet handlar ju om att liksom, säga ja till alla sexuella impulser eller liksom, inte ha något problem att kanske visa aggressiva impulser. Eller så här. Och överjaget finns ju där med en anledning för att man måste anpassa sig i samhället. Men det tycker hon är ganska ointressant, min huvudperson, i alla fall just då. Ja. Sen låter hon ju överjaget få styra stenhårt i den här liksom, ordentligt. När hon äter väldigt nyttig gröt under den perioden, då är det bara så här oerhört överjagstyrt. Så det är väl på ett sätt att hitta så här, hur kan man hitta balansen mellan överjaget och detet, kan man säga att den här boken också handlar om. Ja, bra tema. Ja, precis. Det är ett tema som många människor kämpar med varje dag. Att inte ge efter för sig. Jag ligger kvar i sängen. Jag tänker inte gå till jobbet idag. Eller jag jobbar ihjäl mig. Så här. Du, de håller på med någon slags iscensättning sen. Det spårar ju lite deras vänskap. Om man nu får lov att säga det. Och då kommer de på, eller den här Lola kommer på någonstans. Att om du ska ha något att skriva om så får vi kanske iscensätta ditt liv mer eller mindre. Ja. Så börjar de hitta på ännu sjukare grejer. Så Penny, ja, precis. Att skriva om. För Penny inser på något sätt att det enda gången hon kan skriva och det blir bra, det enda gången när det känns på riktigt, eftersom hon har den här skrivkampen, det är när hon varit med om någonting själv. Mm. Så säg till exempel att hon råkar ramla ner för en trappa eller hon
Hon har en härlig, liksom, blir superförälskad och har ett härligt sexuellt möte. Då kan hon skriva om de här sakerna. Mm. Det är då det blir på riktigt och äkta och funkar att skriva om det. Och annars går det liksom inte. Och då kommer hon, och det kommer Lola på, Lola väl den som liksom driver det här mest, att men vänta här nu, då kan du ju faktiskt skriva. Då är det bara att vi iscensätter hela ditt liv. Vi iscensätter liksom en roman. Alltså ditt, vi gör ditt liv till en roman, så kan du skriva om det sen. Mm. Det är en strålande idé, tycker de båda. Mm. Eller? Eller? Ja, så då iscensätter man det här livet liksom. Och det är på något sätt någon slags så här fundering som jag ofta också har haft kring så här, vad måste man ha levat för att få skriva? Mm. Så här, måste man har varit med om det för att skriva? För det har varit ganska mycket så debatt om att man inte har rätt att skriva vissa saker för att man kanske inte har den erfarenheten. Och det på ett sätt är det förstås sant att det kan bli väldigt, väldigt fel om liksom, säg till exempel en vit man som har levt hela sitt liv på Österlen i en typ slottsliknande liksom, herrgård ska skriva om en, liksom, en svart kvinna i Zimbabwes slum som jobbar som prostituerad. Ja, då måste man göra väldigt, väldigt, väldigt mycket research för att det ska bli en bra berättelse. Men han måste väl samtidigt ha rätt att skriva om det, för annars blir det jättemärkligt. Annars får ju bara exakt den som har erfarenhet av någonting, en historia eller ett liv eller en identitet eller vad, då kan ju bara den skriva om det. Mm. Så här, det är en svår balansgång. Hur tänker du själv kring den här boken då? Du har ändå inte faktiskt levat allting du har skrivit här. Nej, och jag tänker att det måste man ju inte ha gjort liksom. Alltså det är det som det innebär att vara författare. Annars blir det väldigt tråkigt, det blir bara självbiografier i stort sett. Med lite fiktionella inslag kanske. Men däremot är det viktigt att det på något sätt känns som att det kan hända. Ja. Ja. Ska vi prata om en annan viktig relation i boken, tycker jag. Hennes pappa. Ja. Penny har en pappa som är lite avdankad Dramatenskådis. Just det. Lite av en narcissist skulle jag säga. Och nu får inte jag lov att diagnostisera dina karaktärer. Ja, men det skulle jag det säga, kanske du ska göra i så fall. Ja, men jag har tänkt, det har verkligen varit det som jag också ville kolla på. Vad händer om man liksom växer upp med en narcissistisk förälder? För att han är ju både fantastisk, han är väldigt storvulen, en stor bullrande skratt, bjuder inte stora fester i sin våning. Mm. Han vill leva ett liv, alltså han iscensätter ju också sitt liv. Han är ju inte alls lika lyckad som han önskar att han var. Han har spelat på Dramaten i en pjäs för 15 år sedan en gång. Och sen nu är han på privatteater och spelar ibland liksom farser. Mm. Han liksom slår i dörrar, han tvingas ha lösmustasch. Han tycker att det är fruktansvärt kränkande och spelar liksom hotellreceptionisten och fars. Men han vill vara den här stora Dramatenskådisen och han agerar som att han vore det. Och när Penny liksom lyckas med sin, när hon får ut sin roman, han är inte en sån narcissist som bara, nej, jag ska bara ha ljuset, utan då han använder henne på något sätt som en slags narcissistisk förlängning, kan man säga. Mm. Alltså det ljuset som hon ger, tänker han, återspeglar sig på honom. Det är klart att det måste ha med honom att göra. Alltså han blir större av att hon blir geniförklarad. Ja. Så att, men det gör ju också att han ger henne egentligen mest bekräftelse när det går bra för henne. Då vill han vara med på bilder med henne. Då vill han liksom umgås med henne. Alltså jag tänker att han älskar henne på sitt begränsade vis. Liksom. Men han kanske inte är jättebra på att se henne så som hon är. Nej, och vad gör det med henne då? Jag tänker att det blir väldigt viktigt just det här att faktiskt få ge ut den här boken nummer två. Det blir också ett skäl till att hon liksom så krampaktigt håller fast vid idén. Varför släpper hon inte det, kan man undra. Ja, det gick inte att skriva en bok. Men jag tyckte också att det var ganska svårt. När jag hade gett ut en bok och sen blev jag refuserad liksom två gånger i rad. Och jag tänker, alltså, vi pratar nästan lite för lite om identitet i Sverige. Så vad händer med identiteten när saker och ting förändras? Till exempel, säg när ens barn flyttar hemifrån, eller säg när man får barn, eller när man byter jobb eller sådär. Och jag hade ju verkligen velat så här, anamma en författaridentitet. Bara, jag är författare nu. Oho, jag var jättenöjd med det. Jag tyckte det var underbart. Och sen bara, är jag inte författare nu då? Eller är jag fortfarande författare fast jag inte skriver någonting längre? Eller hur funkar det då? Får man stryka det ur sin liksom, ja, bok då på något vis? Ja. Och för henne är det jättesvårt att släppa den identiteten, för hon kan inget annat. Hon säger liksom själv att när man har väldigt låg moral och liksom egentligen inte har några hantverksmässiga skills för någonting. Hon har varit dålig på alla jobb hon någonsin har haft, utom att skriva. Ja. Det är det enda som hon har varit lite bra på. Ja. Och nu kan hon inte ens det. Vad ska hon göra då? Du kan, alltså, Du är definitivt författare nu i alla fall. Det får jag väl säga. Och definitivt psykolog, som ju är din andra hatt. Men det är intressant med författargrejen, hur mycket respekt man har för det där. Att våga säga att man är författare. Nu kan jag säga det. Ja, men, du har ändå rätt många böcker i bagaget nu. Men det, förlåt. Nej, men jag säger det. Ja.
Och psykolog också. Mm. Det är ju faktiskt ditt andra jobb. Ja, precis. Jag vill inte fråga hur du kombinerar de två, men hur tänker du kring det här psykologiserandet som vi var lite inne på med pappan och sådär med dina karaktärer? Hur gör man för att inte överanalysera sina karaktärer i en bok? Nej, men exakt. Man måste ju låta henne vara. Hon är ju 23 år i boken. Hon kan ju inte ha de insikterna som jag har. Inte för att jag är orimligt insiktsfull, men jag är ändå liksom 20 år äldre än vad hon är och har kanske tänkt vissa saker som hon inte skulle ha tänkt. Men jag lät henne gå i psykoanalys i 4 år innan boken började. Hon gick in i psykoanalys i 4 år som hennes pappa betalade. Också så här väldigt intressant psykologiskt. Hennes pappa betalade hennes psykoanalys och hon gick dessutom hos någon som pappan kände lite grann, en gammal skolkompis. Så det är väldigt så här, det känns som Betty Draper och Don Draper. Alltså så att det finns en slags konstig, märklig ingång där. Och det var också för jag gjorde det för att hon skulle kunna ha viss psykologisk insikt, i alla fall på ett teoretiskt plan. Sen har hon kanske inte jättemycket psykologisk insikt, alltså i alla sina relationer. Men det var också något som jag och min förläggare som sitter där pratade om, så här, hur mycket insikt kan hon rimligen ha? Mm. Så att man inte gör henne så insiktsfull som jag. Alltså, nu lät det ännu en gång som att jag sa att jag var oerhört insiktsfull. Men du förstår, alltså, man har andra erfarenheter när man är 23. Den andra karaktären, Lola, är ju väldigt komplex. Ja. Henne får vi veta otroligt lite om. Vi får inte någon koll på egentligen varför hon beter sig som hon gör. Nej. Om man nu kan förklara det. Hur tänkte du om det? Jag tänker att hon blir, alltså delvis ibland när man ska förklara personer som är lite så här, har sidor, destruktiva sidor, eller vad ska man säga, inte onda sidor kanske, men dåliga sidor. Ibland blir det så mycket så här psykologformulär 1A, så här, ja, en taskig barndom, eller betong i sandlådan. Alltså, jag kan tycka att det blir lite så här väl enkla förklaringar till det. Och jag tycker nästan att hon blir läskigare när man inte vet varför hon är så här. Mm. Alltså, för tanken var ju, hon ska ju vara så här, det roligaste som någonsin har hänt. Tänk er den bästa vän ni någonsin har haft. Men sen som har en sån här lite liksom farlig glimt i ögat. Så att jag tyckte helt enkelt att det blev mer effektivt att göra henne sån. Plus att hon ju medvetet lägger rökridor för vem hon är. Ja, absolut. Det är ju liksom först i efterhand som Penny kom på och bara, vänta här nu, jag vet ju faktiskt ingenting. Var kommer hon ifrån? Hur kommer det sig att hon kunde släppa allt och bara börja umgås med mig 100% av tiden? Mm. För Lola gör ju också lite som en destruktiv pojkvän nästan, eller destruktiv partner med Penny. Mm. Att hon så här, ja, men Penny tycker plötsligt att det är inte riktigt lika roligt att träffa de där gamla kompisarna längre. Och Lola tycker inte heller att de är så kul. Liksom, så att hon på något sätt så här lite skär av Penny från de andra som skulle kunna vara någon slags klokhetens röst. Så här. Och deras relation och hur den utvecklas. Om man läser, ni måste verkligen läsa den här boken. De måste läsa hela. Det händer rätt mycket med deras relation som är otroligt spännande. I slutet är det väldigt rafflande. Det är jättebra. Så sluta inte på sidan 450, för då missar ni liksom 90% av det rafflande. Och då är det ändå ganska rafflande innan. Den är ganska, den håller mycket rafföljd i boken. Högt tempo måste man ändå säga. Boken igenom. Det finns en annan terapiscen i den här boken. Mm. Förutom att hon har gått i psykoanalys i 4 år så går hon till en terapeut faktiskt någonstans i mitten av boken. För att leva lagom. Mm. Men det är ett ganska intressant möte. Hennes pappa har brutit kontakten med henne, så blir det också någon slags kris och hon kan inte skriva och vem är hon nu. Nej, men det blir ju ett ganska jobbigt möte. Det är ett ganska intressant möte. Eftersom att det visar sig att hon har råkat ligga med sin terapeut. Ja, alltså precis. Utan att veta om att han i framtiden skulle vara en terapeut. Men det här var någon slags mardrömstanke för mig. Tänk om man ska ta emot en ny klient och sen sitter den i väntrummet och sen bara, åh herregud, så är det någon som man kanske haft en relation med för 100 år sedan, eller någon som man har råkat ligga med liksom i sin ungdom eller vad som helst. Mm. Och när jag skilde mig, för nu är det ganska många år sedan, men då liksom man började kanske så här internetdejta, så vet jag så här, hur gör man liksom så här? Alltså, kan man som psykolog ha sin bild på Tinder? Det blir skitkonstigt, för det är så många som ser det i en sekund. Och är man någon till exempel patient eller klient, det är klart att man reagerar på det. Mm. Och jag vet att jag hade någon väldigt suddig profil på någon så här internetdating-sajt, men ändå så var det en av mina klienter som hade gått in på den, liksom på min profil, och kollat att man kunde se på den sajten. Och det var så här, det är så fruktansvärt jobbigt. Och vad gör man då? Jag menar, och det var liksom inte ett problem som Freud hade på sin tid, hur man hanterar den här typen av liksom dilemman. Så det finns liksom ingen handbok för det här ju, i den så här digitaliserade världen. Så därför tyckte jag att det var lite roligt att leka med den grejen. Så här. Vad händer om det faktiskt är så att
Och det här kommer de på en bit in i samtal. Personer igen, vad kan det bero på? Liksom? Och sen bara så landade det som en bomb. Det här är ju den... Lite och så var det bara för att det var en sadistisk författare som ville undersöka vad händer om det blir så här. Liksom. Ja, det var ju på ett sätt skönt att just den delen inte var självbiografisk. Ja nej, men det är den inte. Men den har kommit upp ur en så egen liten så här, hjälp, tänk om det här skulle någonsin hända. Du, om du hade Penny, din karaktär, i terapi själv, vad skulle du säga till henne? Jag tror kanske, beroende på när man träffade henne, hur mottaglig hon skulle vara, tänker jag. Vilken svår fråga. Just när vi pratar om det här med balans och försöka hitta något sätt att leva lite mitt emellan, inte vara spreta åt olika håll. Precis, jag tänker att det skulle vara svårt att säga att så här, du måste få balans, för hon skulle tycka att det var så jävla tråkigt, så hon skulle inte vilja ha balans. Nej. Utan man skulle vara tvungen att liksom hitta någon annan liksom hook på henne för att få med henne in, för att få henne motiverad att gå i terapi liksom. Och vad den skulle vara, det är lite oklart. Man kanske skulle kunna hitta någonting i kreativiteten, så här, någonting som okej, det funkar ju inte för dig kreativt, det är någonting hon verkligen, verkligen, verkligen vill ska funka, faktiskt inte bara för att visa pappan eller omvärlden att hon är någonting, utan för att det finns någon slags inre drivkraft att skriva också. Så jag försöker få den hooken för att få henne motiverad i terapi. För skulle man prata om så här, du måste leva lagom, du måste hitta ett sätt, gå och lägg dig hit. Nej, vet inte. Nej. Då skulle hon bara, nej tack, hej då. Nej, eller hur? Du, det är många teman i den här boken som vi inte har hunnit ta upp, och vi har verkligen bara hunnit prata om en liten, liten del. Ni får helt enkelt läsa den. Och Jenny kommer att signera den, tror jag, precis här nu. Så att, då får ni ställa i kö. Tusen tack, Jenny. Tack så jättemycket. Tack för att ni kom och lyssnade. Tack för att ni lyssnade. Tack.